Då kör vi. Jag sitter här med jag Svexit TV och Leo Morgan Roos, för er som inte följer hans kanal. Han är inte i uniform idag, utan han hedrar det landet jag har fått äran att bo i. Hej Morgan, kul att se dig igen. Ja, hej, det är lika kul att se dig också. Mm. Du hade ju någonting du ville ta upp som är faktiskt är ganska viktigt. Jag tycker vi börjar med det. Ja, jo, jag vill säga så här att jag vill varna faktiskt både gamlingar och unga, för att det finns de som ringer samtal och säger att de har swishat pengar fel. Och jag skulle gärna vilja ha kontakt med SA70 och prata om den saken, men han kanske har ont om tid. Men de swishar helt enkelt säger att de har swishat pengar till personen i fråga, och så säger de att de har råkat swisha fel, sista siffrorna fel. Jag tycker att det här ska man ta med en nypa salt och verkligen vara vaken för sådana här. Jag vill bara varna för sånt här. Det är fruktansvärt. Tack för ordet. Då vill de att man ska swisha tillbaks då, eller hur? Ja, det är precis vad de vill. Mm. Och att princip att kolla, gå in på BankID, medan som sitter där och pratar i telefon, gå in och kolla på banken och om det har kommit in någon swish eller inte. Och det är klart att man är ingen idiot, sånt där går man ju inte på, va? Nej, men det är fruktansvärt, för det finns ju folk som är godtrogna och oj, det här är jättehemskt, va? Och så går de på det här, va? Ja. För gemene man som är, ja, en normal svensk litar ju på folk. Vi vill ju lita på folk. Det är faktiskt lite svensk kultur, även om Mona Sahlin säger att vi inte har någon svensk kultur. Ja, ja. Du som är lite äldre än mig, men jag har levt efter det här mottot hela livet. För mig behöver jag inte ha något papper och kontrakt. Det räcker med ett handslag. Ja. Så har det varit förr i tiden i Sverige. Ja, oja. Det var ju precis så som hästhandlarna höll på med förut. Det har du väl hört, och du såg bara på det här, man ser på gamla journalfilmer från förr, så var det ett handslag som gällde, va? Det är så det ska vara. Jag lever fortfarande efter den grejen. Jag håller på, jag skrev brev faktiskt, skickade ut det igår. Jag hade en verbal överenskommelse med en person. Mm. Faktiskt en äldre dam. Det är inte hon som har brutit, utan det är hennes barn. Och jag skrev ett brev och sa att jag vill ha skadestånd. För att vi stod öga till öga och så gjorde vi upp den här grejen. Ja. Och det är en fastighet som jag har hyrt i många, många år. Och hon sa det att du betalar vad du kan, vad du får in. Under tiden den här grejen håller på. Och sen helt plötsligt så börjar barnen hennes ställa till problem. Och jag ignorerar barnen. Jag skriver direkt till henne. Ja, nu kommer inte hon kunna kontrollera barnen. Det är nästa problem. Men jag sa det till henne. För mig är att vi har stått öga till öga och kommit överens om det här. Det räcker för mig. Ja. Ja, alltså, så var det ju förr. Och då var det ingen som... Jag menar, det gick ju mer att lita på folk förut än vad fasken det gör nu. Ja. Man litar bara på sig själv i princip nu, mera. Ja. Nej, det är sant. Jag brukar säga det, att jag tittar i spegeln. Det är en av de få jag litar på. Ja. Men det är ganska tråkigt att det blir en sån samhällsutveckling. Jag skulle vilja se en helt annan samhällsutveckling. Där man bygger upp ett samhälle med lite som det var. Jag var inte med då, men 50, 60, 70-talet. Ja. Men det har ju helt gått ut för. Ja, och vilka beror det på? Alltså, man ska ju inte gå ut och liksom vara djävulens advokat. Men det är jag faktiskt i det här fallet. Jag tänker på vilka är det som har lovat i 7 års tid till att börja med att Sverige ska bli ett bättre land. Mm. Det vet vi, det är Socialdemokraterna. Mm. Och nu gör de allt
slår de till alla bud stående medel för att göra allt för att ta tillbaka makten igen. Och jag begriper inte fortfarande hur i fridens namn de kan, den här Magdalena Andersson, att hon kan vara populär, att Socialdemokraterna kan vara populär när de ser hur det här samhället ser ut. Och jämför det bara till 50- och 60-talet och nu. Men de bryr sig inte, det är bara pengar och makt. Ja. Det är det enda de bryr sig. Folket, det är för dem, det är ju slavar. Ja, alltså... slavhandel. Sverige är kanske världens största slavhandelsland. Vi har ju varenda medborgare en slav till Rosenbad. Du har rätt i när du kallar den här kvinnan för diktatoran. För det var det bästa namn man kan sätta på henne. För hon är en diktatora. Indirekt så har de valt sig själva. Det är inte svenska folket har inte varit med om det här. Nej, hur kan en socialdemokratisk partikongress välja en svensk statsminister? Och talmannen är moderat. Det gör mig väldigt orolig inför valet. Jag har ju sagt det tidigare i ett program med SOA70. Att det skulle inte förvåna mig om det blir en SM-regering med Socialdemokraterna vid statsminister och så får M några positioner här och var. Så de byter ut Miljöpartiet till Moderaterna. Ja. För Socialdemokraterna, de skulle ju, det spelar ingen roll vem det är. De tar ju vem som helst bara de får stanna vid makten. De skulle ju samarbeta med NMR om det var så. Ja, ja. Bara de får sitta vid köttgrytorna. Grejen är det att Socialdemokraterna och Moderaterna, så här ser jag det i alla fall, det är ju deras inkomster det gäller. Bryr sig bara om sina inkomster, de bryr sig faktiskt inte om landet längre. De har struntat förr i tiden, om man gått tillbaka långt tillbaka i tiden, då var vi ju nästan till en homogen befolkning i Sverige. Mm. Och till och med Tage Erlander skrävlar om det utomlands. Men grejen är det att, och då brydde de sig om svenskarna, för de måste göra det. För det var det enda valboskap de hade. Men nu är det deras löner som ska räddas till deras egen fördel. Inget annat. Alltså det är det saken gäller, och det måste svenska folket förstå och få det på insidan här uppe. Att ni röstar på Socialdemokraterna, men de bryr sig inte om er ett enda så dugg. Punkt. Nej, och det här är ju lite vad jag inte förstår. Och jag vet att du är pensionär, Hasse är pensionär och allting det här. Så det gör lite ont att säga. Ni är ju vakna. Men jag är väldigt svag för det här. Jag vill ha jättehöjda pensioner. Jag vill ha bort med skatten till pensionärerna. De har varit med och byggt upp landet. Men samtidigt så säger jag alltid det. Ni får skylla er själva, för det är ni som har röstat fram det här. Ja, men jag menar inte ni som är vakna, utan du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar, pensionär. Ja, nej, jag tycker själv att man har ju gått och dagdrömmet och för länge, länge sedan. Det var ju många som inte var vakna och som röstade på sossarna exempelvis, eller Moderaterna eller något annat. Men nu är det ju fler och fler. Vi märker det på i Tubenfamiljen, som vi brukar säga, och det tycker jag är ett fint namn. Vi märker ju det klart och tydligt att det är fler som har vaknat upp. Och jag menar, nu ser ju folket, alltså företagarna och den gemene mannen, ser ju det, vad de får för elräkningar nu i framtiden. Mm. Och var det så bra med den här bilen, och var det så bra nu när vindkraftsnurrorna så stilla? Och det var några faktiskt nu i EU, faktiskt i miljöpartister, som erkände det, att nu kanske vi behöver kärnkraftverk.
Men jag menar, det här kommer ju nu Socialdemokraterna vända på allting och skylla allting på Miljöpartiet. Det är därför ännu mer jag tror att det kommer bli SM. För att när det börjar svida i fickan på svenska folket, då är det inte lika roligt att rösta Socialdemokraterna längre. Så Socialdemokraterna kommer ju köra hela sin marknadsavdelning och skicka skulden på MP. Och så tycker folk det, ja det är MPs fel. Ja, MP, vad är de? 4% parti. Ja. Jag menar, det är ju tvärtom. Socialdemokraterna skulle ha kastat dem i soptunnan. Men så tänker inte folket. Och röstar ni bara fram oss, då kommer vi minska elpriser och bensinpriser. Och du kommer ihåg Magdalena Andersson 2014. Hon stod ju upp och sa att vi kommer aldrig höja bensinskatten. Och de skulle... Glömmer folk? Jag vet inte. Alltså, är folk fullständigt galna? Ja, ungefär. Men det är ju så här nämligen att nu har ju de, nu vill de föra sin egen politik som det heter nu. Och Magdalena Andersson har sagt att de ska lyfta på varenda sten och när det gäller all politik och när det gäller kriminalitet och allt det där. Det ska bli så hårdare tag så det har aldrig varit hårdare förut. Men det är kopia efter SD. Men grejen är det att de är väldigt bra som du säger att skylla från sig. För det är bättre att skylla på någon annan. Det är bättre att kalla andra för fula saker än att ha någon egen politik att komma med. Men nu har ju Socialdemokraterna gått ut och sagt, nu ska vi föra vår politik. Det ska vara kriminalvård och det har lagt upp en himla massa arbetarparti, politik och allt möjligt, ja du vet. Så gamla frågor som de har alltid kört med i alla tider. Ska de damma av nu och nu ska de köra sin egen politik. Och jag vill bromsa upp där och säga så här. Jag tror så här, det är vad jag tror, att den där byrån, han fick någon mer indirekt sparken ifrån sossarna. Fast ja, visst fick han det. Självklart. Ja. Men de säger att de ska driva sin egen politik. Okej. Okay. Vad är det första den här diktatoren gör? Ja, hon tar in samma gamla gäng. Och så en iranier och så en hårfrisörska. Jag menar, ja, just det. Snälla hjälp mig. Om du vill förbättra landet, har du inte sett vad som har hänt i 7 år? Då tar du in ett helt nytt gäng som vill göra någonting. Ja. Nu har inte hon haft handklova på, så hon har varit medskyldig till det här samhällsfiaskot. Men ta in samma personer som har varit med och förstört Sverige. Hon befordrar Anders Ygeman och Morgan Johansson. Hon tar in Annika Strandhäll som... Alltså, hon skulle inte få jobb hos mig som hotellstäderska. För jag tror inte hon skulle hitta in till rummet. Jag tror hon skulle gå vilse i dörren. Ja. Nej, men... Ja. Jag bara undrar hur det är funtat där. Jag menar, Strandhäll, var inte hon frisörska? Hon är utbildad frisör, det är allt hon har. Vad gör hon nu då? Vad har hon fått för position nu? Klimat- och miljöminister. Oj, oj, oj. Det var ett stort hopp från frisörskar. Jag ser inga fel på frisörer eller frisörskor. Det är, nej, de är jätte... Hon skulle kunna få klippa mig, det skulle hon nästan klara av. Ja. Nej, men... I ett företag så tar du in per kompetens. Jag har tagit upp det här i så många program nu så jag ska inte bli tjatig. Men nu säger de att jorden brinner och klimatet är den viktigaste frågan vi har. Det finns ingenting viktigare. Och så tar man in en hårfrisörska som ska sköta det. Det visar att man bara snackar skit. Det har man ju försagt sig själv, va? Ja, absolut. Och så sen är det att... För i somras då var det ju så väldigt varmt och då skulle ju jorden brinna upp, höll jag på att säga. Men nu har det ju varit kallt och snö och elände, som massvis med snö uppe i Kiruna, och kallt är det ju bedrövligt. Allan, I'm recording, så hunden kommer här. Se här, ja, men det är ju trevligt, låt han få vara med. Det gör ingenting. Ja, jag fick mat av frun här, jag ska käka när vi lägger på. Han kände lukten när han var utanför. Ja.
Gå nu, Allan. Gå nu. Okej, okay. Ja, han kan stå där. Det är ingen ja, nej, men grejen är ju att det här märker ju ni ännu mer än vad jag gör. När det är varmt, du är alla de här miljö- klimattokarna ut och skriker och gormar. Men så fort det blir kallt, då går de i det. Då är de som en björn. Ja, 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 visst. Och det här med islossningar från Antarktis och allt det där. När det blir vinter och kallt så fryser ju det till is. Och det har varit så i alla tider. Det är inga konstigheter. Och i Sibirien har de 60 grader kallt. Så det var vadå? Ja, det var ju rekordkallt. Men vi på våran tid, eller för några år sedan, brukar vi kalla det för årstider, inte klimatkris. Jag kommer ihåg sommar 94 när vi var vi åkte till USA för att kolla på fotbolls-VM. Ja. Och det var varmt. Det var varmt. Jag kommer ihåg att de varnade spelarna. De funderade då på att göra nästan 4 halvlekar i fotbollen så att de kunde få i sig tillräckligt med vätska. Ja. Det var kanonvarmt. Då kallade man en underbar sommar med vädret. Idag kallar man det för en klimatkris. Alltså förklara logiken. Nej, det kan jag inte. Jag kan inte förklara det. Kanske med det är ju samma med allt det andra som håller på med. Det är ju bara pengar och kunna styra folket. Jag menar, jag såg den här totalgalningen. Jag kommer inte ihåg den här iranien, han är energiminister. Han är inte den blekaste vad han pratar om. Nej. Alltså, och sen hela det här drevet om allting, det är vindkraft, det ska rädda jorden, elbilar ska rädda jorden, men vi har ingen el. Elbilarna står ju still på motorvägen, åtminstone där uppe i Kiruna där det är kallt och bedrövligt. Så de tål inte kyla. Nej, precis. Det var ju det var ju en finländare. Och jag har absolut ingenting emot dem. Jag tycker de är jättebra för jag har jobbat ihop med dem. Men vilket fall som helst. Han hade köpt en känd bil, om man kanske inte ska säga märket, men hans bil krånglade. Han lämnade in den på verkstaden och de kom fram till att det var batteriet som var slut, så han skulle köpa en ny batteri för 379 000 tror jag det var. Han plomberade hela bilen med dynamit och sprängde den i luften för han blev så jävla förbannad. Från och med nu så blir det bensindrivna bilar för min del, sa han. Jag tänkte på det här. Just då var bensinpriset väldigt högt där vi bor. Det är ungefär hälften nu mot då, men det är 2011 tror jag var. Jag kan ha fel här på året. Så funderade jag på att köpa en hybridbil då, som hälften bensin, hälften batteri. Ja. Så går jag in till det här företaget, ganska känt. Och så säger jag det, hur långt är garantin på batteriet? Ja, det är 5 år. 5 år, så jag. Bilen ska gå mer än 10 år. Sen säljer jag skiten. Nej, du får bara 5 år. Okej, så jag ringde en kille jag känner i London. Så det kan du kolla vad ett sånt där, för det fanns inget pris på ett nytt batteri här i det här landet då. Nu är det lite annorlunda, nu har vi inga eldrivna bilar. Ja, okej, sa han. Ringde han tillbaka så att det kostar 8000 pund. Jag tänkte, herrejösses, det är inte bilen ens värd efter 5 år. Nej. Så jag går in till de här och säger det. Ge ni mig 10 års garanti så köper jag bilen. Nej, det kan vi inte göra. Ja, då tror ni inte på ert eget batteri. Ja, just det. För hade de trott på kvaliteten på batteri och att det funkade, då hade de ju sagt, okej, du får 10 år, bara du köper bilen. Ja, alltså, de skulle behöva 10 år på sig för att forska i det här med elbilar. För jag tycker så här, om jag får min personliga grej, lägg ner det här med elbilar, för att jag tror att det måste komma något annat som är mycket bättre än det här, om det nu ska vara miljövänligt. Ja, det har ju ingenting med miljö och klimat att göra, utan det är globalisterna som vill tjäna pengar på allt det här. Och,
Skulle jag vara, vi säger statsminister, då har jag sagt att det blir inte en spänn till någon klimatorganisation. Däremot skulle jag lägga pengar på forskning och utveckla bättre saker. Ja, det är mycket. Ja, ja nej, förlåt. Nej, men det är väl det, som jag har sagt tidigare. Vi har ju en tradition med uppfinningar i Sverige. Vi har tusentals uppfinningar. Lägg pengar på sådana som vill utveckla både motorer och allt vad det nu heter. Det går säkert att få fram någonting som fungerar bättre, att det ska gå på el. Alltså det finns ju inte ens elstationer till alla bilarna. Det kommer ta evigheter innan allting är utbyggt. Och innan dess så hoppas jag verkligen att det kommer något annat som är mycket bättre. Men titta på det här. Igen, som analytiker så försöker jag alltid... Jag brukar säga det, du ska tänka efter först. Ja. Och de tvingar alla till att... Inte tvingar, men det är nästan faktiskt. Va? De drevar då. Vi tar elbilarna nu när vi är på det. Ja. Vad gör de sen? Jo, då tredubblar de elpriset. Ja. Är det en tillfällighet? Nej, inte i min värld. Och när vi kommer in på det här med bilar så vill jag hoppa in på ett annat ämne. Och om jag får lov till det. Och det är så här. Det är så här. Att det är ju massvis med självantändade bilar här i Sverige. Alltså, jag ser det så här. De bränner bilar, för en del gör det på pinkiv, de gör det för att jäklas med folket. Men sen är det ju bedrägeri, alltså det är ju försäkringsbedrägeri. Vilket gör att du och jag och många andra får skyhöga... Alltså det är ju det för att drivmedlet blir högt. Och även, jag tänkte på det här med försäkringarna. Försäkringarna på bilarna blir mycket dyrare. Och det borde väl de här som bränner bilar, de har väl också intresset av att deras fattar det att om vi håller på så här så får vi själva betala skyhöga priser när det gäller försäkringar. Men de kanske får allting betalt, så jag vet inte. Ja, där slog ju spiken i kistan. Va? Jag menar, de här som håller på och bränner bilar, de bryr sig inte om någonting. För att så fort de har luggat Sverige på tillräckligt mycket, då åker de hem igen. Det kan ta 5, 10 år, 15 år. Så pensionerar de sig glatt i sitt hemland. Men just det här bilbrännandet. Vänta nu när det blir fler elbilar de bränner. Då snackar vi om en klimatförstörelse, även om jag tycker jorden kan ta hand om sig själv. Ja, men det är ju fruktansvärt, det är livsfarligt. Ja, ja det är hemskt. Det, jag menar, det är ju knappt att en brandgubbarna vill släcka en sån här bil som brinner, som är elbil. För de vet ju det, att det kan explodera och allt, det kan hända allt möjligt. Ja, det är livsfarligt, batterier som brinner. Och jag menar, om det här fortsätter, det här vansinnet i Sverige, så jag tänkte vi börjar avsluta, vi har kört en stund. Vad tror du det kommer sluta någonstans? Va? Vi har elkris, vi har en invandring, ska jag inte säga, en invasionskris. Vi har en regering som är kanske den mest inkompetenta i hela historien. Vi har en arbetslöshet som är officiellt den fjärde största i EU. Men kom ihåg då alla låtsasjobb. Så tar vi bort dem så har vi största arbetslösheten i EU. Ja, vad gör regeringen? Jo, de håller på att fundera på nya regler för arbetskraftsinvandring. Alltså, jag blir helt snurrig i kolan. Det här har ju också med det här att göra lite grann. Det här med kanelbullen och kanelbullepass och allting som... Det är så mycket grejer som kommer spelar in i själva det här med kanelbullepass och allt det där. Och folk ska tvingas ta det här. Vad är syftet? Vad är agendan med att försöka att bestämma över folkets huvuden? Vad du ska göra, vad du ska gå. Så, kanske när valet stundar. Att de säger så här,
Ja, vi kan inte ha något val nu för det är för farligt. Ja, det förstår. Nej, men det var ju skrämmande att se. Jag har sett det på sociala medier hur polisen i Amsterdam hanterade de här demonstranterna. Alltså, de springer med en batong och vevar fullt ut för att folk vill ha sin demokratiska frihet. Vem har sagt åt polisen? Hur kan polisen gå emot sitt eget folk? Då tycker jag att man ska slänga brickan. Hade min chef, om jag varit polis, då hade jag gjort som jag sa 70. Då hade jag tagit brickan någonstans bakom. Och så har jag slängt den i huvudet på honom. Så jag bara gått ut. Och så har jag tagit med mig mina kollegor. Men de tar order. Okej, det är deras jobb. Men jag hade aldrig tagit de orderna att jag ska gå emot mitt eget folk. Och det här är ganska skoj. För i Amsterdam när BLM demonstrerade. De säger det, polisen då, ni hade inget tillstånd så ni får inte göra det här. Men när BLM demonstrerade, då gick polisen ner på knä. Ja. Hallå? Så när holländarna demonstrerar, då slår vi sönder dem med batonger. BLM kommer att slå sönder hela staden, då går vi ner på knä. Nej, jag ska inte gå igång, men det är nästan. Det är ofattbart. Jag menar, de kommer nog att skylla på det som jag sa. De kommer att skylla på någonting. Ja, ni vet ju vad vi tar den här kanelbullen emot, va? De kommer att skylla på detta och säga som så att vi kan inte ha något val nu. För om de upptäcker att deras siffror dalar väldigt, Socialdemokraterna, och det hoppas jag verkligen, då blir då kommer de att bli skraja och de kommer att hitta på någonting för att inte ha det här valet. Ja, skjuta på det. Jag tror du har rätt, Morgan. Okej, vi får avsluta här. Det var jättekul. Vi kanske hörs på lördag igen. Jo, det vill jag säga. Det säger jag direkt ut här. Va? Att våran sheriff, han hoppades på att vara med på lördag. Så det blir ordning och reda på Sveriges land igen. Mm. Ja, det blir kul. Jag ser fram emot det. Var det då onsdag? Det är bara några dagar kvar. Så. Men då hörs vi då. Tack för idag, Morgan. Ja, men tack för idag. Tack alla tittare också. Jajamän. Tummar upp sen. Ja. Men det är ju inte lätt. Prenumerera. Klicka på klockan. Vad heter det mer? Jag är inte så bra på sånt här. Men okej, jag ska inte skoja nu. Ha det bra allihopa. Tack. Jajamän. Tack för idag. Hej. Jag stänger av.